Ja, den 25 december är det dags. Då är det premiär på filmen UFO Sweden. Och som ni vet så har de ju sin inspiration ifrån UFO Sverige och arkivet AFU, Archives for the Unexplained. Och längst ner så finns det lite citat på affischen som jag känner mig lite stolt över att det finns där. Att tro är en sak, att veta är något helt annat. Och den har till och med hamnat längst ner på en flaska med pilsner. Ifall ni undrar så kommer den härifrån. Citatet kommer ifrån filmen Ghost Rockets från 2015. Att tro, det är en sak. Och att veta är en helt annan sak. Så lite tillrättalagt för filmaffischen. Men ändå kul, tycker jag. Så gå gärna och titta på filmen när det blir dags.